ሰላም ሰላም ውድ ተከታታዮቼ እንደምንውላችኋል? ደህና ናችሁ ወይ? ሄይ ዌልኮም ናት ሄደን አሞሪስ ከትዩብን ውድ ተከታታዮቼ ዛሬ እስቲ ማንበብ እንለማመድ ብዬ ነው። ይሄ ወደ ታችም እንዲህ ይነበባል። ማግ ጥራ ሩፓ ማጥ liksom att vara i en konstig situation. Gra, vänster. Och sen har vi råte, han sprang. Lyj, barn. Sen har vi samma. Bränsel, sar, torrfoder. Sen har vi det här sfa i typ sy, ras, huvud. Läsa, slicka, geffa, knuffa, shiro, ni vet shiroet, det är torkad ärtor eller ja, torkad ärtor är det nog. Lupp, hjärta. Och så skyll, rob i onsdag. Så det var de här እነዚህ ነበሩ እንግዲህ ቲታ እዚህ ጋር አሁን ለምሳሌ ማግ ጥራ ማጥ ግራ så mag i någon slags fin bomull, ጥራ i rumpa, mat i typ lerigt, gra i vänster som jag sa förut. Det var de här. Vi fortsätter och träna på läsa. እንቀጥላለን ግን ለአሁኑ ይሄንን እንመልከት። ሳሳ ማር sassa i tunt, mar i honung. Sen har vi då råte, sprang, lyj, barn. Sen har vi sra, jobb. Fas, en typ någon slags hammare. Sen har vi lägga, sparka bollen hårt till exempel. Saffa är att si. Shiro, som jag sa, vi känner till exempel shiroet. Lupp i hjärta. እሺ እንግዲህ ውድ ተከታታዮቼ ለዛሬ የነበረኝ ይሄ ነው። በሚቀጥለው በሌላ ነገር እስከምንገናኝ ደህና ዋሉ። ይሄንን ቻናል ሰብስክራይብ ላይክ ማድረግ አትርሱ። ከሌሎች ሰዎች ጋር አካፍሉላቸውና ሌላም እንዲያየን እንደዚህ ደግሞ እኔም ጊዜ ኖሮኝ መጥቼ ቶሎ እንድንማር det var allt jag hade för idag. Kom ihåg att prenumerera, gilla, dela den här kanalen så att vi kan fortsätta. Tack så jättemycket för att ni var med och tittade. Ge mig gärna feedback vad ni tycker ska förbättras. Jag vet att jag behöver förbättra tekniskt, men det är det här med tiden. እንዳልኩት የሚሻሻል ነገር ካለ ሀሳብ አስተያየት ስጡኝ። አውቃለሁ ቴክኒክ የሆኑ ነገሮችን ማስተካከል አለብኝ፣ ግን የጊዜ ጉዳይ ሆኖ አሁን አሟላለሁ አሁን አደርጋለሁ በማለት የቆየ ነገር ነው። ግን ያው እናስተካክለዋለን አብረን ሆነን። እሺ ውድ ተመልካቾቼ ስለተመለከታችሁኝ አብዝቼ አመሰግናለሁ። መልካም ምሽት ይሁንላችሁ። ሰላም እደሩ።